Välkommen till Energimyndighetens instruktionsfilm för den praktiska användningen av styrelseplaneringsdokument. Målgruppen för den här filmen är nätkoncessionshavare och syftet med filmen är att du som ska använda planeringsdokumenten ska få se hur det går till rent praktiskt. Om du är intresserad av en annan aktörs del i styrelseprocessen eller till exempel hur identifieringen av samhällsviktiga elanvändare går till, gå in på www.energimyndigheten.se/styrel eller klicka på länken i beskrivningen nedanför filmen om du är inne på YouTube. Filmen är ett komplement till handboken och användarhandledningen och du bör därför ha dem nära till hands när du tittar. Även de finns tillgängliga på hemsidan. Du kan när som helst pausa filmen om du själv vill testa någonting som demonstreras eller hoppa till ett annat avsnitt genom att klicka på länkarna vid innehållsförteckningen i informationsrutan. Elnätsföretagen är med i styrelseplaneringen vid två huvudsakliga tillfällen. Deras första insats är att ta emot planeringsdokumentet från kommuner och komplettera dessa med information om vilka av deras elledningar som levererar elektricitet till samhällsviktiga elanvändare samt notera vilka elledningar som korsar en kommungräns och i vilken kommun frånkopplingspunkten i så fall ligger. Därefter förs det kompletterade underlaget tillbaka till kommunen som skickade in det. I styrelseprocessens sista steg, efter att länsstyrelserna har rangordnat alla länets elledningar, tar elnätsföretagen emot planeringsdokument 4 från dem. Utifrån dessa tar varje elnätsföretag fram en plan för manuell förbrukningsfrånkoppling och meddelar Svenska kraftnät och relevanta länsstyrelser när detta är gjort. Resten av den här filmen kommer att visa hur planeringsdokument 1, 4 och deras funktioner kan användas. Framför oss har vi ett planeringsdokument 1. Innan du börjar arbeta i ett planeringsdokument, klicka först på Aktivera innehåll eller Enable content i den gula raden. Överst i dokumentet finns dess eventuella diarienummer, sekretess och övriga kommentarer. Under rutorna finns fem knappar där den som är mest aktuell för elnätsföretag är Exportera CSV-fil. Slutligen finns själva listan med identifierade elanvändare. De flesta kolumner beskriver vilka användarna är och längst ut till höger så finns de kolumner som är relevanta för oss som elnätsföretag. För att få mer information kring vad som ska stå i respektive kolumn, vila muspekaren över rubrikrutan. Om man vill slå ihop flera inkomna planeringsdokument till ett kan man använda den inbyggda importfunktionen. Klicka på knappen Importera data från nedsparade filer, planeringsdokument 1. Välj sedan filen med den inkomna datan i och tryck på Öppna. Varje gång data importeras in till planeringsdokument 1 skapas automatiskt en rapport som visar hur många objekt som har importerats. Denna rapport kan vara bra att spara ner, särskilt ifall något verkar ha gått snett med importen. Se till att ge filen ett unikt namn, spara och stäng sedan ner rapportrutan. Eftersom planeringsdokumentet nu innehåller elanvändare från flera kommuner sparar vi en ny version av dokumentet med ett namn som gör detta tydligt. Elnätsföretagens roll är alltså att med hjälp av GSRN-koden identifiera vilken elledning som varje elanvändare ligger på. Många elnätsföretag använder sig av möjligheten att exportera underlaget till CSV-filer, vilket enkelt görs genom att klicka på den här knappen. Välj sedan var filen ska sparas, ett lämpligt filnamn och tryck på Spara. Nu har elledningarna lagts till i dokumentet. Utöver att identifiera vilken elledning respektive elanvändare ligger på ska elnätsföretaget i kommentarskolumnen även ange om en elledning korsar en kommungräns tillsammans med vilken kommun som frånkopplingspunkten i så fall ligger i. I detta fall gäller det ledningarna BK 24, 25 och 26. Underlaget ska skickas tillbaka i samma format som det togs emot, i ett planeringsdokument 1. Av informationssäkerhetsskäl ska varje kommun bara få tillgång till den information som rör just det egna geografiska ansvarsområdet, och för detta används funktionen Skapa separata underlag. När du klickar på knappen kommer det upp en ruta där du kan välja hur du vill dela upp datan som ska skickas ut. På län, kommun, avsändare eller nätkoncessionshavare. Som nätkoncessionshavare väljer vi att dela upp underlaget utifrån en specifik kommun. Även här är det viktigt att döpa dokumentet till ett unikt namn så att både vi och mottagaren förstår vilken data det handlar om. När vi trycker på Spara kommer det nya dokumentet att skapas. Detta tar olika lång tid för olika datorer och beroende på dokumentets storlek. I detta steg kan det ibland upplevas som att ingenting händer eller att programmet har hängt sig. Detta är dock normalt, så låt det få ta upp till 3 minuter innan du försöker stänga ner programmet.
upprepar sedan detta steg för varje kommun som ska ta emot data. När planeringsdokument 1 på lämpligt vis har förts över till respektive kommun är elnätsföretagens första del av styrelseplaneringen avklarad. Nästa gång elnätsföretagen arbetar med planeringsdokument är det i planeringsdokument 4. När elnätsföretagen tar emot planeringsdokument 4 från länsstyrelserna ser de ut så här. Det går inte längre att identifiera enskilda elanvändare utan bara prioriterade elledningar och dess rangordning. Utifrån detta underlag ska elnätsföretaget genomföra planeringen för manuell förbrukningsfrånkoppling. Och även i detta dokument finns möjligheten att exportera till en CSV-fil. Nu har vi gått igenom alla funktioner som elnätsföretagen använder i sin del av styrel. Om du vill veta mer om styrelprocessen eller har några andra frågor, gå in på www.energimyndigheten.se/styrel. Tack för din uppmärksamhet och lycka till med planeringen!